Kategori är... Keep it metal! Vad sa du? Små barn. Peter Pan! Peter Pan! Lilla Peter Pan! Kör det sådär! Nej, det blir ingen Spring till kullen. Kör va, Erik. Nej, jag måste få igång den bara. Stanna. Men stäng av den jävla skiten. Nej, stanna. Det kommer aldrig gå att lägga upp på nu.